Vår nästa gäst är ett mycket, mycket välbekant ansikte som kanske mest är känd som programledare, men hon är ju också författare till 6 romaner och 9 böcker totalt. Nu aktuell med den senaste av de här böckerna, nämligen Drömdagboken, som är en roman. Och det står ju supertydligt här. Välkommen hit, Agneta. Tack. Jag har varit på den här. Är det en roman? Ja. Är det en självbiografi? Det är ju en roman. Ja, det är ju en roman. Huvudpersonen har väldigt stora likheter med dig, ja, tycker jag. Jo, och den är ju extremt inspirerad av mitt liv. Ja. Det som Helena inte har, som jag har, är att jag har ett författarskap. Mm. Jag har gjort en pilgrimsvandring. Jag har liksom börjat den här inre resan innan. Helena är ju lite mer vilsen. Ja. För jag ville ha med de bitarna i romanen. Jag vill ha med vad händer liksom. För att jag har ju haft de tankarna och känslorna själv. Mm. Kommer liksom mitt i livet, närmar sig 50. Jag var singel då när jag började skriva. Mm. Inte lika många tv-uppdrag. Känner sig ensam. Dottern flyttar hemifrån. Och den här, att hamna i den här känslan av att vara ensam och utanför, att man inte får vara med, man är inte lika eftertraktad. Mm. Jag vill liksom komma åt de känslorna, för det tror jag man kan applicera på, inte bara i tv-branschen, utan man kan känna så där. Och då är det så viktigt. Mm. Och det är ju det Helena gör. Hon inser ju någonstans, det här är mitt ansvar. Jag måste se till att jag mår bra, att jag älskar och respekterar mig själv, oavsett vad som händer utanför. Och det är ju där hon kommer in med sin drömdagbok. Och det har jag gjort ju mycket i mitt liv. Skriva den här drömdagboken. Precis liksom varit i, eftersom jag älskar attraktionslagen liksom. Tankens kraft och känslan. Inte bara tanken utan känslan. Bara i känslan av det liv jag vill ha. Mm. För det är då man kan manifestera det. Jag tycker man, alltså, nu är det ju, det är massa yttre faktorer som du har tagit med i boken. Mm. Som ju är gemensamma. Du läser i stereo, du har 2 där. Ja, jag vet. Men jag har enda, jag har gjort en massa hundöron och understrykningar. Och så är jag ensam och fin. Jag gillar att du jag ber om ursäkt för det. Men jag tycker man ska läsa ordentligt när man läser. Så jag brukar faktiskt göra så. Men precis det som du beskriver. Hon var fast i sitt liv, snart 50 år. Ensamstående med en utflugen dotter. Dalande tv-karriär. Efter 25 års lång och trogen tjänst. Kände sig som hennes glansdagar var över och allt gick på tomgång. Ja. Och då kände jag så här, det här går ju som sagt att applicera på många. Mm. Men inte på dig, tänkte jag när jag läste det här. Att det inte alls så man uppfattar den när man ser det utifrån. Nej, jag vet att vi hade en lunch du och jag någon gång. Och då tog jag upp de här tankarna och känslorna. Och så sa jag, nej men gud, så är det ju inte med dig. Mm. Då tyckte du det redan då. Men om jag jämför med hur det var då när jag var precis mitt i smet. Jag hade ju så mycket jobb så jag hade ju magkatarr liksom. Mm. Jag stressade ju nästan ihjäl mig. Mm. Och så plötsligt så försvinner allt successivt. Och det hade ju också att göra med att jag började skriva böcker mer och mer. Och att du valde bort. Ja, Agneta, precis. Om man ska vara helt ärlig. Ja, ja. Det var ju inte så att det bara att det liksom rycktes undan. Utan jag valde att skriva mer och mer och så valde jag bort det. Mm. Mer och mer. Och, sen så, och då blir det ju också, då får det ju den konsekvensen. Och det tänker ju hon på i boken. Mm. Vilka val jag har gjort och hon tittar tillbaka och inser själv hur de val hon har gjort har fått de där konsekvenserna. Mm. Att hon har ställt sig själv utanför både privat och yrkesmässigt. Och det är så lätt när man är mitt i det. Det bara snurrar så fort och det är så härligt. Och så känner, man blir lite bortskämd och tänker att ja, men så här kommer det alltid vara. Jag kan göra precis som jag vill. Liksom, för det här, jag sitter säker. Mm. Och så plötsligt inser man nej men shit, jag sitter inte säker. Jag är liksom plötsligt utanför allting. Mm. Och jag har liksom gått den vägen själv. Men alltså jag tänker så här att det är en djupt mänsklig känsla att känna sig utanför och ensam. Att det inte behöver ha att göra egentligen med karriär eller hur eftertraktad man är. Och särskilt nu när det finns otroligt mycket att jämföra sig med via snabba sociala medier. Exakt. Där folk alltid är på fest och de är så snygga. Och så. Att man till slut känner att jag missar allt. Ja. Det är fruktansvärt. Och det måste jag ha med. Fruktansvärt känsla. Ja, det måste jag ha med i nästa roman. För jag har en tjej som följer mig på sociala medier som skrev att nu ska jag sluta med Instagram och Facebook för att jag mår så dåligt, jag blir så stressad. Mm. Och det är precis det där du pratar om. Att man känner det här utanförskapet, att man är ensam och allt kul händer, alla andra. Mm. Så att det... Och själv är man aldrig bjuden på något Nej, sätt. Exakt. Exakt så. Och just därför är det så viktigt. Och just därför har jag vridit till den på den här. Den är ju
såklart inspirerad av mig, men jag måste ju vrida till den så att jag får den här resan från att liksom känna det här så starkt och vikten av att lyfta sig själv. För det är bara en själv som kan göra det. Mm. Skapa en vacker inre värld. Det kan ingen annan göra. Det är ingen annan utanför dig själv som kan få dig att må bra. Det måste man liksom göra själv. Det är så sant. Ja. Jag tycker ändå när du är här att man måste ta tillfället i akt och få gräva lite grann i arkiven. För jag tycker att det är så roligt att göra det. Så av helt egoistiska skäl, vi kikar lite på hur det har sett ut under åren. Ja, gör det. Tyvärr har vi inte fått fram någon satellitbild idag, men så här ser vädret ut imorgon. Tjena! Hur blir vädret i Norden? Ja, får se nu. I Spanien så... Nej, skämt åsido. Kvällens första utmanare, Tove Blom! En bra start, måste vi säga. Bra. Här inne så behöver vi någon smidig. Kan du tänka dig att ta emot ett organ? Då måste du också vara beredd på att ge. När man tänker så blir det ett enkelt val. Det var något från Nyhetsmorgon, tror jag. Ja, vi hade en organdonationsvecka faktiskt. Det är roligt att titta tillbaka. En av våra liksom kändaste och mest hyllade och älskade programledare, lång tid. Och i boken så beskriver du ju den här känslan av att det liksom tas ifrån dig på något sätt. Att det rinner liksom undan. Finns det en sanning i det ändå? Alltså, det absolut finnas en sanning i det. Men det är också en medvetenhet om valen jag själv gör, och plötsligt så glöms jag lite bort i, du vet, det blir inte självklart att vända sig till Agneta när det dyker upp något. För att Agneta, nej, men hon håller på och skriver nu, och då har jag liksom själv valt det där. Mm. Så det är både och, det är både en känsla men också en medvetenhet om det egna ansvaret och de egna valen. Mm. Och sen också återge lite grann att tv-branschen är rätt tuff. Och det kräver att man ligger i och kämpar och håller sig framme. Och det är inte jag så himla bra på heller. Jag har aldrig varit speciellt bra på det. Jag är bättre på liksom att kliva åt sidan och sådär. Så att där någonstans kanske författaryrket passar mig lite bättre. Fast samtidigt tycker jag att det är skitkul att jobba med tv, för att jag älskar att jobba med andra människor. Mm. Och det är ju därför jag har hängt kvar lite grann. Även fast jag skriver så hänger jag kvar, för att jag vill... Jag vill liksom ha arbetskollegor, helt enkelt. Men det finns ju någonting som jag tror att oavsett vilken bransch man befinner sig i, som man kan ta till sig, nämligen liksom insikten om att man själv är... och det är supersvårt. Det låter, det blir väldigt lätt floskler när man pratar om sånt här. Att man är chef över sitt eget liv. Jo, men, liksom. Det är ju så töntigt. Men det är ju så. Ja. Och det tänker jag också att alla människor i vår ålder kan ta till sig, oavsett vad man jobbar med och sådär. Eller vad känner du? Ja, absolut. Absolut. Och det är jätteviktigt att få med sig det tidigt. Och det är därför, och mitt skrivande, jag känner ju det med skrivande, det ansvaret att dela med mig av det i författarskapet. Att inspirera tjejer och killar från tidig ålder att ta liksom makt över sitt eget liv och ansvar för sina val. Och älska och respektera sig själva så snart man bara kan. För att det har man med sig. Desto bättre. Ja, men det har man med sig. Man har så mycket gratis i livet då, om man kan göra det. Men du var ju på löpen. Jag höll på att glömma bort då. Jaha. Du var ju på löpet igår. Ja. Löpsedel igår. Ja. Expressens löpsedel. Ja. Karin Sörbring hade gjort en intervju med dig. Ja, hon är gullig. Duktig journalist. Ja, hon är duktig och engagerad journalist. Och där framkom det ju då att du äntligen har hittat hem i en kärleksrelation. Mm. Vilket ju har varit en följetong i pressen genom åren. Ja, och då har jag ändå varit själv så här 7-8 år. Och jag bara känner så här, gud, ska det där förfölja mig hela livet det här? Men kanske inte nu? Nej, inte nu. Nej, det här känns väldigt tryggt, stabilt och bara skönt. Lugnt, tryggt och stabilt. Det är jätteskönt. Vad bra. Mm. Jag är väldigt, väldigt glad för båda er skull. Jag vet och det. Också tack. Glad för att du kom hit och tack för att jag fick läsa boken. Ja, tack. Många insikter där. Du är så bra. Puss. Puss och kram. Hörrni, vi ska...